har vi NO i skogen idag. Ja. Så stannar vi ute i bäcken. Ska vi gå vidare då? Ja. Mm. Vi har ju en lite spännande bro här. Ja. Som inte är nyast. Får den där. Så gå försiktigt nu. Så ja. Nej, så är det. Väldigt bra. Yeah. Oh, det är lite spännande. Då går vi vidare. Ja. Har du hittat ett älgtorn? Ja. Vågar du kliva upp? Nej, jag vet inte. Tror det är någon som är höjdrädd, va? Ja. Ja, vi får hitta någon annanstans där vi slår oss ner. Så här. Någonting med lä. Ja. Om vi är åt. Här, om det är sol. Mm. Kanske hittar någon stor sten eller något? Stor sten, okej. Okay. Vi får se. Den här stenen har jag klättrat på jättemycket som barn. Ja. Tror ni att ni kommer upp? Men här är inte brett. Mm. Är det svårt? Nej, det inte går. Men varför då? Han kommer nog. Ser du? Ser du? Och Abbe hade inga problem. Ska vi ta lite fastis här då? Ja. Mm? Nu är vi på sten. Blåser lite. Men vi har ju en fin utsikt. Ja. Men nu har killen här hittar nog på sin lista. Den där. Den där? Ja. Och den sitter. Ja. Där. Vilken tur. Ja. Nu får du kryssa den då. Ska vi ta mot koken nu. Så det var ju inte så dumt att vi hittade en här. Ja. En svamp på träd. Då fortsätter vi. Ja. Alltså, vi har haft lite problem att hitta en myrstack idag. Ja. Men nu kanske. Ja. Ja, det ser han nu. Ser du det? Här jobbar då. Ska vi ta upp boken och se vad du ska göra då? Ja. Nu ska vi se. Titta på myrorna så kan du se det du ser. Först kolla om det är myror som bär på någonting. Så ska du. Och jag kikar igen. Bär de på där då? Det är som typ en barkbit va? Ja. Ja, okej. Vad är planen nu? Vad är det för något? Mjöl. Mjöl? Vad ska du göra med det? Myrorna. Du ska strö på en myra för att se var den går. Ja. Och så går du ner här. Då ser du ju kanske någon som den här typ. Kan du göra på den? Ser du, nu fick den på sig. Då kan man följa han. Ser du den? Ja. Undrar vars han ska då? Han undrar nog varför fick jag mjöl på mig. Vill du fylla i det? Ja. Vad hittar du? En myra som bär på... Vad var det? Bark va? Mm. Kan du skriva det där? Bark. Och så får du kryssa den då. Du har sett det. Har du sett en myra som är på väg hem till stacken? Jo. Har du sett en myra som är på väg bort från stacken? Ja. En myra som hälsar på en annan myra? Nej. Gjorde de inte det? Jo. Åh, jag tror det. Okej. Och så här då var det ju. Strö försiktigt lite mjöl på en myra som är på väg bort från stacken. Följ myran. Och vad gör den? Ska vi skriva det hemma? Ja. Okej. Och så kan vi rita av en myra sen när vi kommer hem. Mm. Bra jobbat! Ja. Ska vi gå hem då? Ja. Så skriver vi lite hemma. Mm. Vill du följa? Skrivit nu ja. Det där var med det här som fick mjöl på sig. Vad du skriver där då? Myran gick på en pinne och sedan tillbaka till starten. Ja. Och så har du ritat en myra. Mm. Som sprutar sån där myrsyra, va? Mm. Ja, men bra! Då har du gjort det där igen idag. Mm. Härligt!
Tjenare, tjenare. Hej. Och vad är nu på gång? Här. Här? Står det. Larmcentral. Ja. Är det här du har den? Ja. Den som du och morfar har byggt? Ja. Då går jag in här. Ja. Och här var det. Oj, oj, oj. Har du mysigt här inne? Ja. Och här har han massa med larmknappar. Ja. Massa larmtelefoner. Mm. Och en karta. Ja. Vad händer idag då? Ingen aning. Ska jag få vara med på ett larm eller? Ja, det får du. Får jag det? Ja. Wow, vad spännande. Mm. Kan du berätta lite mer om vars det här är då? Vars kartan är då? Alla ställen. Ja. Kan du berätta? Ja. Jag har löst garaget. Garaget? Ja. Här har jag höldes huset. Oj. Grönt. Sladalandet. Sladalandet. Rävadammen. Rävadammen. Tojan. Kojan. Trollhus. Trollhuset. Farsensberget. Farsensberget. Stadön. Och havet. Hamnen står. Hamnen. Ja. Wow. Mm. Och det här mellan då du brukar få larm? Ja. Ja, okej. Okay. Så spännande. Mm. Och så hänger det någonting här då. Ja. Där kan man vara räddningschef, växelskötare, brandlarmschef, superhjältechef, rädda liv, vakten. Mm. Vad är du idag då? Jag talar. Nu är man brandlarmschef. Fixar där det brinner. Mm. Ha, så nu väntar vi bara på larm då? Ja. Mm. Och där sitter Abbe. Åt en. Hjälper han till vid räddningsuppdragen? Ja. Okej. Okay. Hej och välkommen till Max. Är han förklar? Vad har hänt? Jaha. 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 Okej. Vad sa jag? Levan. Ja. Jag sa det rätt. Bra, tack. Hej. Vad har hänt? Få höra. Det börjar brinna. Vi har blivit till Levadammen. Det börjar brinna där? Ja. Oj, så då måste du iväg. Mm. Ha, hjälm på. Ja, okej. Okay. Nu ser du ut som en brandman. De här är också bra. Och handskar. Så nu kommer du att kuta iväg då? Ja. Ska jag följa med eller ska jag vänta här? Här. Ja, okej. Okay. Då säger jag lycka till. Ja. Jag har ju telefonen här. Okej. Okay. Till dig. Jag ska få på prova. Ja. Mamma, hör du mig? Hallå, hallå. Jag hör dig. Bra. Ses sen. Ja. Hej då. Vad sa du? Hur går det för räddningschefen? Bra. Och branden då? Bra. Är den släckt? Ja. Men så härligt. Bra jobbat. Mm. Hade du hjälp av många då eller? Nej, mig själv. Och dig själv. Men härligt. Mm. Så nu är det bara att sitta och vänta på nästa larm då? Ja. Vilken som ska ringa här? Han här inne. Okej. Okay. Så. Hej, hej, jag har med Max. Jag är klar för det med Max. Ja, hej. Jaha. Och hej, Hulten. Hej, vad händer? Jaha. Ett hus av sönder. Det fixar jag. Jag har det huset. Bra, jag är på väg. Bra tals, hej. Mm. Och nu ska vi göra, vad har du där? Jo, jag har han. Hulken lade till mig. Var det Hulken? Ja. Oj, oj, oj. Han sa att hans hus har fallit ner i en blåst. Oj. Mot söndagsvällen. Aj, aj, aj. Mm. Och Hulk
Bäckens hus, det låg där det. Ja. Okej. Okay. Så jag nu vet, far du igen. Jag vet exakt var det ligger. Ja, okej. Okay. Norrut mot Tossan. Ja. Lycka till då. Ja. Och nu är han tillbaka igen. Ja. Hur gick det där då? Dåligt. Inte dåligt? Ja. Vadå då? Det var suvar runt hela huset. Nej. Det hörde ha fler poliser som vaktar huset. Mm. Okej. Okay. Det är nog kvinna hjälpen då. Ja. Jag hoppar till polisen. Så. Hej polisen, hej. Min tillhörden har hans hus fallit ner. Hur många av dem? Sex. Bra, jag kommer. Nummer ett, och nu kommer sex poliser. Bra tatt, hej. De sa sex poliser och sex vatten. Okej. Okay. Vi ses sen. Lycka till. Mm. Jag är trött. Är du trött nu? Hur gick det där då? Bra. Lika bra. Men jag är trött. Är du trött nu? Hej. Nu får jag ta själva. Va? Har hon gjort det? Vad bra. För vi vann ett dag till oss. Även Hulten. Nej, inte Hulten. Bra. Klart. Ja. Oj. Oj. Hoppsan. Jag har en bra nyhet. Ja. Hon fast är vatten. Alla tjuvar? Ja. Men vad härligt. Mm. Har du några mer planer idag då? Nej. Om det inte ringer någon va? Ja, just det. Ja. Nej, det är... Har du full dag nu då? Ja. Ja, vad skönt. Mm. Då säger jag tack för besöket. Att jag fick komma och besöka dig. Mm. Ha det bra. Ja. Hej då. Hej då. Bild nu. Mm. Och här var ju dina fina tavlor du gjorde förra. Mm. Få höra, vad har du nu tänkt? Blommor. Blommor? Jag följer. Vi tar den här då. Åt vilket håll ska den här vara? Den måste så. Bestämma först. Så. Det är viktigt att med det. Signera dem också då. Nu är jag klar. Nu är du klar. Vad ska du skriva med den då för färg? Så är det såklart då. Men alltså, om vi nu sätter dem här då. Snygga de var. Och nu är vi i garaget igen. Med din hjälm ska vi se om vi kan skruva fast hjälmen då. Ja. Pappa ska hjälpa oss. Vad ska vi göra? Det här. Ja. Pappa dit. Ja. Nu ska vi göra de här så att det blir lite starkare. Jag
öronen och huvudet. Visst? Med den här maskinen. Så att alltså, bara öronen är syns. Vi har ju det här hur de ser ut. Hejdå. Hejdå. Man var tur vi har såna här grejer att tillgå, Max, va? Titta hitåt. Men alltså, nu har vi någonting att klä. Va? Ja, pappa snäll som hjälpte oss. Ja. Här skulle vi ju inte ha fixat själv. Får vi fortsätta sen med tyg och linda den lite och sånt? Och prova. Och sen är den hela redan klar. Så har jag provat den. Då har jag provat att klämma dig. Jaha. Ja, det är nog länge tills den är klar. Klar nu behöver vi rätt då. Jo, det tror jag. Nu får du ta in den där. Det ska jag göra. Du bär i den. Perfekt. Men nu kommer den här filuren. Jag tror jag har sett han förut. Ja. I fotbollströja. Fotbollskaps. Nej. Inte hos mig bara. Jag har också överraskning åt dig under. Zlatan tröja under. Zlatan. Fotbolls målsvakttröja. Fotbollshandskar. Ett gevär och ryggsäck. Eller? Med slöring. Min egen slöja. Ja, den är ryggsäcken. Ja. Jag ska övertala dig att göra mitta. Jag är hungrig. Gör mitta. Ja. Men vet att jag och den här, vi mår så himla bra. Vita, mamma, vita och vi vill. Ja, vill ha mat nu. Ja, det ska jag göra. Tillbaka till gymnasiet är jag. Okej. Hej! Nej, nu kom den vanliga, du. Ja, varför? Min Tille, nu har du till den. Ja, vars försvann han? Min Arin. Är han borta nu? Få hem. Okej, och bara du är kvar. Du vill att jobba, sen är hon klart. Nu är jag tillbaka. Vad tycker du, Abbe? Abbe, ska vi göra en check? Tycker du det? Gå igenom hitta idag. Gitta äta mat, eller hur vill inte få tillbaka vanliga Max, va? Han har inte någon nörfkille. Ja. Nu sitter det en kille här. Och vi har laddat medicinsprutan och det. Ja. Du ville berätta lite om din behandling. Vad har du på magen? Ämler. Ämler, bedövningsplåster. Ja. Kan du visa hur de ser ut? Ja. Två stycken? Ja. Varför har vi två? Kommer du ihåg det? Varför vi sätter två varje gång? Det är ju för att om det skulle bli något fel med där vi har
stickit första. Ja. Då kan man byta till den andra. Ja. Mm. Så nu ska vi alltså ta bort de där bedövningsplåsterna. Ja. Och så ska vi koppla, har jag satt medicin där till nålen. Ja. Som då ska kopplas. Mm. Och sen ska vi sätta fast pumpen. Ja. Ja. Där är de. Och då brukar vi använda den här, visst? Ja. Och ta bort plåsterna med. Mm. Det är nästan det du tycker är värst. Ja. Alla plåster. Ja. Ja. Men nu tar vi bort dem. Mm. Ja. När vi tagit bort bedövningsplåsterna. Ja. Och nu ska vi torka med det här så det blir lite sterilt. Och det är det du tycker luktar lite starkt. Och torkar vi här på bägge. Och det är på den sidan vi ska sätta idag, va? Ja. Vi brukar köra varannan sida. Mm. Nu kan du släppa. Svålegräv. Svålegräv. Och nu ligger sprutan där. Ja. Och så här ser nålen ut. Mm. Nu har vi alltså stoppat in nålen. Mm. Och så har vi dragit bak lite grann för att checka så vi inte hamnar i någon blodkärl. Ja. Och nu har vi tagit loss den. Och då kollar man också genom att räkna till 15. Ja. Visst? Ska du räkna? Nej. Och det ser jättebra ut. Ska vi skruva fast den igen? Ska vi sätta på det här skyddet? Ja, heller inte bara Max. Nä? Jag heter bara Max Superhjälte. Ja, det gjorde du varje gång du gör behandling, visst? Mamma, vet du vad jag förtjänar idag? Vad förtjänar du idag? Gissa. Låt höra. Middag. Middag? Du ska absolut få både lunch och middag idag. Jag vet. Han börjar det. Du förtjänar något gott. Du ska få något gott. Jag lovar att du ska få något gott. Nu sätter vi fast den här. Så. Ta den på plats. Då ska vi koppla fast pumpen då. Ja. Då ska vi starta pumpen. Nu ska vi koppla på sprutan. Ja. Och nu sitter den på sprutan. Mm. Ska vi starta då? Ja. Är du redo? Ja. Nu är den igång. Ja. Och då är frågan, vill du sitta eller ligga? Gissa. Sitta. Ja. Ja. Det är därför jag har. Och här kommer det ett glas cola. Till någon som förtjänar det. Jag lär bli ett tanklocket. Tanklocket? Sa du? Ja. På bilen. Max bil, säger man. Är det din bensin där? Mm. Då kör vi 2 timmars behandling då. Mm. Härligt jobbat. Ska vi plugga samtidigt då? Ja. Då är det teknik först. Programmera lite. Ja. Ska vi ta och variera och ligga lite? Ja. Då gör vi det. Och nu ligger du? Ja. Kan vi kolla hur länge det är kvar? Ja. Nu är det 1 timme och 16 minuter kvar. Ja. Då lite. Gör det. Får du passa på att köra lite matte också under behandlingen? Ja. Gör vi bort lite grann? Mm. Ja, det här tar jag. Ja, just det. Det hinner vara här. Ja, okej. Då vill jag själv. Ja, helt enkelt. Det här tar jag. Mm, vad bra. Alltså, en som är så duktig måste ju få något bullar. Nu är snart behandlingen färdig, visst. Mm. Nu är behandlingen klar. Då ska jag plocka bort nålen. Ja. Och det. Och så har det blivit en liten bulle runt. Ja. Medicinen samlas ju under huden. Ja. Och så sipprar den sakta ut i kroppen sen. Ja. Mm. Men nu ska vi ta bort. Och då har vi den magiska sprayen. Ja. Sprayar vi. Så att det är lättare att ta bort. Och nu sitter plåster på plats. Ja. Då tar vi bort den. Kan vi dra ner tröjan.
Och varsågod. Du är klar. Ja. En high five. Hej. Hej. Vad pysslar du på med? Jag ser den här, det är från vatten. Jag har inte fast den här. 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 Där. Om man nu ska boxera den där nerför backen, ja. Tror du inte att den där blåa bilen kör om dig då? Nej. Jag ska hålla den här i handen, öklan. Vi lät den här. Okej. Okay. Så här. Så nu stopp. Ja. Så inte klottar. Okej. Okay. Vi får väl se hur det går. Mm. Är du färdig? Ja. Då slår jag. Ja. Jag är inte på sådär. Nej. Ja, då får du klura lite. Ser du där nere? Ja. Det går en älg där nere. Jag ska zooma in. Han står där nere. Och hur nära vågar vi gå då? Tänk om han kommer åt det här hållet. Ser han går och petar där. Han har inte släppt oss än i alla fall. Vi närmar oss. Han ser ganska stor ut. Jag har fast bara en dag att vi ska springa hit. Vad gör vi då? Vad gör vi då? Då vet jag. Vi hinner ju älvjärta farfar. Det är bästa sättet. Stort att göra. Men jag vill inte att han ska överraska oss. Men jag vill inte vara för nära. Jag ser honom. Han ser inte oss. Vi kan ju inte hugga oss. Jag pratar lite högt här så kanske han hör oss. Jag förstår inte, han flyttar sig inte. Måste vi? Tror inte jag vill gå så mycket närmare. Varför? Nu går han neråt. Oj, där kom det en till. Oj. Han ser oss. Kom. Vi vänder. Ja, nu får de ditåt. Vi går hem direkt. Ska vi vända? Ja, vi måste det. Okej. Okay. Vi låter dem vara. Ja. Men vi fick ju komma nära. Ja. Då är väl en kalva. Ja. Spännande. Ja. Men de hörde då inte så bra. Nej. Jag försökte ju låta så de skulle höra mig. Kan ju ta så bra hörsel. Nej. Kul. Ja. Vad ska vi göra idag? Sätta lite stuta. Din Max restaurang ska stävas för året. Ja. Härligt. Kul. Här i mathörnan, eller vad kallar vi det? Ja. Jag klarar den. Mm. Och så i Max-restaurangen. Ja. Längtar du att få vara här igen? Ja. Och flippa lite hamburgare. Ja. Jag ser ballongerna har blivit lite mindre. Får fylla på med någon mer. Och så här, vad har vi här för hörna? Bilhörnan. Där då har vi hela garaget med ja. Bilarna som vi gjorde. Och här har vi mys- och läshörnan. Visst, ska vi ta ut alla kuddar? Ja. Här lägger de bara här utanför.
ska ta krokodilerna först. Ja. Där. Så har vi ju haft krokodilerna som armstöd, va? Ja. Den där. Och den här. Mishörnan klar. Ja. Och så har vi dammsugit. Ja. Och så har vi dammvippa. Ja. Har vi städat klart? Har vi städat klart? Ja. Yay. Men det är fortfarande lite kallt här ute, va? Ja. Så vi avvaktar lite med att vara här. Ja. Vad du tänker leka med först? Ska du vara i grillen eller? Ja, till det. Ja. Bilmatta. Och bilmatta. Men då har vi stannat klart i alla fall. Då släcker vi. Ja. Yay! Hjälper du pappa? Ja. Och svårstädar. Ska vi köra den där då? Vad härligt att ni städar.